faktiskt välkommen alla. Och det där, jag hoppas att min röst hörs okej. Ja, det hörs bra. Tack, fint. Det där faktiskt, så som vanligt så det där, ni kan ställa frågor sen i chatten och vi tittar på dem sen efter den här presentationen. Och det där, idag så går vi igenom anteckningar och granskningar som görs inom förskoleundervisningen vid läsårsskiftet. Och vi går alltså igenom att vad man ska beakta då vid läsårsskiftet när det gäller förskoleundervisning. Och den här inspelas också, och man kan sen också titta på den där eller lyssna på inspelningen sen senare om man vill. Och här är presentationens innehåll och vad vi går igenom idag. Alltså avslutande av förskoleundervisningen då när eleven övergår till den grundläggande utbildningen. Och eleven i förskoleundervisningen som byter verksamhetsställe eller läroanstalt mitt under förskoleundervisningen. Och sen eleven med förlängd läroplikt som sen fortsätter i förskoleundervisningen i 2 år. Och sen anteckningar om det här 2-åriga försöket med förskoleundervisning, att hur det ser ut i Koski. Och sen tittar vi på Koski-rapporter och hur man kan använda dem för granskning av förskoleundervisningens uppgifter. Och vi tittar sen helt där på den där själva rapporten och går lite igenom det, att hur man filtrerar till exempel olika kolumner och vad man, hurdana fel man kan det där se i rapporten. Och sen faktiskt att om du inte är bekant med Koski eller om du inte har haft mycket att göra med det, så vi har också det här tidigare webbinarier om förskoleundervisning på svenska. Och såklart på finska också, men att de där inspelningarna finns på vår sida, koulutukset ja tilaisuudet. Och det är kanske sådana som belönar sig faktiskt att kolla, för vi kan inte idag tyvärr gå igenom helt allt som har med förskoleundervisning att göra. Att till exempel tilläggsuppgifterna, så de har vi behandlat mer sen i tidigare webbinarier och sen troligen nu på hösten har vi sen igen en svenskspråkig webbinarium om förskoleundervisning. Och där syns sedan, jag försöker få det här materialet upp nu idag, så ni kan sen ha de här länkarna där om ni själv vill nu leta dem från nätet. Faktiskt skyldighet att överföra förskoleundervisning till Koski-tjänsten. Och det är ju studierätta inom förskoleundervisning som har ordnats i samband med den grundläggande utbildningen. Det är från och med den 1 januari 2018. Och sen förskoleundervisning som ordnats i samband med kommunens egen småbarnspedagogik. Så det här man måste överföra till Koski från och med den 1 januari 2019. Och sen till sist har vi förskoleundervisning som ordnas i anslutning till en privat aktör inom småbarnspedagogik. Och det är från och med den 1 januari 2020. Och faktiskt det här datumet, till exempel det här 1 januari 2019, så det hade ju att göra med att hur Varda togs i bruk. Att före man kunde överföra uppgifter till Koski så måste de här verksamhetsställen för småbarnspedagogik också vara registrerade i Varda för att de använder samma organisationsservice som Koski använder. Men kom faktiskt ihåg att Koski och Varda annars inte har någon dialog med varandra, utan de använder endast det samma organisationsservice eller tjänst. Och sen också det där. Om det är fråga om en sån här privat aktör, så det enda situationen då en privat aktör själv överför studierätter.
Så det är om den här anordnaren har ett tillstånd att ordna förskoleundervisning. Och det är ju en sån här tillstånd som UKM beviljar. Faktiskt man överför ju endast sådan förskoleundervisning som man enligt lagen ska överföra till KOSKI. Det vill säga man överför inte det så kallade annan verksamhet inom genom vilken målen för förskoleundervisningen uppnås. Det är ju sådana, finns till exempel privata anordnare som ordnar just sån här så kallad spontan förskoleundervisning. Som det är inte kommunen som anskaffar det utan föräldrarna betalar för det och det är inte verklig förskoleundervisning. Och uppgifter om sådant så lagras inte i KOSKI. Och vi har faktiskt några privata serviceproducenter som har tillstånd att ordna förskoleundervisning. Har alltså tillstånd av UKM och de överför sig själv studierätterna och prestationerna och får direkt statsandelsfinansiering. Och studierätt i förskoleundervisning. Och faktiskt eleven inleder förskoleundervisningen enligt lagen om grundläggande utbildningen i läroanstalten eller verksamhetsstället för småbarnspedagogik. Så då ska man skapa en studierätt för förskoleundervisning. Och sen studierätten för förskoleundervisningen avbryts då när eleven byter till en annan läroanstalt eller verksamhetsställe inom förskoleundervisningen. Och då är ju statusen utskriven för den här gamla studierätten. Och prestationen är också icke-slutförd. Och då så skapar den nya skolan eller verksamhetsstället en ny studierätt för förskoleundervisningen. Med ett helt nytt startdatum. Och såklart eleven avslutar förskoleundervisningen. Och sen övergår till den grundläggande utbildningen och då använder man status utexaminerad. Och då är ju prestationen också slutförd. Och kom ihåg att faktiskt alla förskoleundervisningens studierättar så ska i något skede avslutas. Så att de får inte bli närvarande, hänga som närvarande i KOSKI. Kan eleven ha två studierätter samtidigt? Om eleven turvis går på två olika verksamhetsställen inom förskoleundervisningen så kan eleven ha två olika studierätter. Men då ska den ena ha statusen tillfälligt avbruten under den tiden eleven befinner sig på det andra verksamhetsstället, läroanstalten. Och statsandelsfinansiering betalas endast till en anordnare av förskoleundervisning. Och det är ju den dag där den här eleven är så kallat närvarande under statistikdagen. Och faktiskt alltid när en elev byter förskola så avslutas den gamla studierätten om man skapar en ny. Och sen det där. Faktiskt samma elev kan ha två studierätter samtidigt, men då måste alltid den andra vara tillfälligt avbruten. Det finns ju många elever i förskoleundervisning som kanske bor hos den andra föräldern. Det där turvis. Och då så det där måste man se till att den här båda studierätterna i två olika förskolor är inte närvarande på samma gång. Och det där om två kommuner båda har samma elev så de måste sen komma överens med varandra att vem som får statsandelen och hur kostnaderna fördelas. Att båda kan inte få statsandelsfinansiering för samma elev. Och sen har vi några anmärkningar. Faktiskt varje utbildning där man följer de egna grunderna för läroplanen har alltid sin egen studierätt i KOSKI-tjänsten. Det vill säga de har fyra
punkterna här. Det är fråga om 4 olika typer av studierättare. Så vi har förskoleundervisningens e-grundarlänk där. Och sen det här 2-åriga försöket med förskoleundervisning från och med hösten 2021. Vi går lite mer igenom det sen senare. Och sen har vi ju sådana studierättar eller undervisning som förbereder för den grundläggande utbildningen. Och faktiskt här är det bra att komma ihåg att det inte finns någon separat förberedande utbildning för förskoleundervisning. Utan alla som deltar i den förberedande utbildningen så följer grunderna för läroplanen för förberedande undervisning för den grundläggande utbildningen. Det vill säga de här eleverna har sen studierätt som förbereder för den grundläggande utbildningen. Och då skapar man en sån studierätt för dem i KOSKI. Det vill säga det är inte studierätt i förskoleundervisning utan förberedande. Det där undervisning som förbereder för den grundläggande utbildningen. Att det är därför att lagen känner inte igen någon sån undervisning som skulle förbereda för förskoleundervisning. Och därför har de här eleverna en studierätt som förbereder för den grundläggande utbildningen. Och sen den där fjärde studierätten är ju den grundläggande utbildningen. Avslutande av studierätten för förskoleundervisningen. När förskoleundervisningen upphör och eleven övergår till den grundläggande utbildningen. Att när en elev i förskoleundervisningen utexamineras från förskoleundervisningen så ska hans eller hennes prestation i förskoleundervisningen bekräftas och sen studierätten avslutas med statusen utexaminerad. Och datumet för prestationens bekräftelse och statusen utexaminerad ska alltid vara detsamma i förskoleundervisningen. Och i bekräftelsen så överförs datum, ort och bekräftande person. Och här ser ni nu ett exempel där utexamineringsdatumet är samma som datumet för prestationen. Eller datumet då prestationen var slutförd. Och det här syns faktiskt orten och sen det där så kallade bekräftande person. Och det är ju så att när det där man får ju inte egentligen en sån där betyg i förskoleundervisning. Så här kan bekräftaren vara till exempel daghemsföreståndaren eller någon annan person. Men igen kom ihåg att alltid avsluta de här studierätterna. Antingen med statusen utexaminerad eller utskriven beroende på vad det är fråga om. Och i den här bilden så är det ju fråga om förskoleundervisning i daghem och det syns ju där vid den där blåa, på den där blåa färgen, blåa rutan. Och sen går vi igenom vad man ska göra då när eleven byter läroanstalt eller verksamhetsställe mitt under förskoleundervisningen. Och här är det då om denna studierättens uppgifter ser ut när eleven byter skola eller verksamhetsställe. Och studierätten antecknas som utskriven då när eleven byter plats mellan det här förskoleundervisning till annan utbildningsaktör. Och sen den gamla läroanstalten eller verksamhetsstället avslutar sin studierätt och den nya läroanstalten eller verksamhetsstället skapar en ny studierätt. Tidigare kan man ha använt det här fortsatt med den gamla studierätten i förskoleundervisning i samma i den här nya skolan eller verksamhetsstället, men från och med den 1 augusti 2021 så då ska den gamla läroanstalten eller verksamhetsstället alltid avsluta studierätten med statusen utskriven
Och den nya läroanstalten eller verksamhetsstället skapar sedan en ny studierätt med helt nytt startdatum, oberoende om det är fråga om samma kommun eller inte. Och det här orsaken är en av de flera orsakerna varför det är så nu, är att man måste faktiskt lämna de ursprungliga uppgifterna om den här studierätten till det gamla verksamhetsstället. Och det här har man inte gjort, utan då har det blivit mycket problem med att korrigera gamla uppgifter. Man har märkt att det har funnits något fel i dem, och sen det har varit nästan omöjligt att korrigera dem sen retroaktivt när studierätten redan har flyttats och alla uppgifterna har flyttats till den nya läroanstalten eller verksamhetsstället. Så kom bara ihåg att alltid avsluta den gamla studierätten och skapa en ny om eleven byter läroanstalt eller verksamhetsställe. Och studierättens uppgifter när eleven byter skola eller verksamhetsstället mellan förskoleundervisning. Och ett utskrivningsdatum så antecknas ju för den gamla studierätten och den ska också överföras till KOSKI-tjänsten. Och det här är ganska viktigt, tycker jag, att faktiskt se till att det där, att fast ni har antecknat det här utskrivningsdatumet i det egna systemet, att det också överförs till KOSKI-tjänsten. Och det lönar sig kanske att fråga det här studieadministrationssystemets leverantör för anvisningar, att hur man säkerställer att det säkert går så. Och sen när man skapar en ny studierätt i en ny skola eller verksamhetsställe, så det är viktigt att det fältet för studierättens OID, så den här fälten är tom i den nya läroanstaltens uppgifter, och sen att studierättens inledningsdatum är det datum då eleven börjar i den nya skolan eller verksamhetsstället. Alltså två saker som man ska vara extra noggrann med. Och sen om det skulle gå så att man skulle överföra en studierätt som har det gamla inledningsdatumet från elevens tidigare studierätt, så då kommer det ju överlappande studierätt i KOSKI-tjänsten. Men lyckligtvis så man kan kolla den här saken med att ta rapport för överlappande studierätter i KOSKI-tjänsten. Och faktiskt om ni har, eller de som har användarrättigheter på kommun- eller stadsnivå, så kan sen se alla studierätter för kommunen eller staden i fråga i KOSKI. Här har vi ett exempelbild när det är fråga om en elev som har bytt mitt under skolåret eller läsåret. Där är faktiskt statusen utskriven och prestationen icke slutförd i det första daghemmet. Och sen statusen närvarande i den nya studierätten. I det här aamunkoiton päiväkoti har börjat sen dagen efter eleven har blivit utskriven. Och sen anteckning om avgång och tillfälligt avbrott. Som status för studierätten anges tillfälligt avbruten om elevens förskoleundervisning tillfälligt har avbrutits, till exempel på grund av en långtidssjukdom eller avgång för viss tid. Om ett tillfälligt avbrott så avses inte korta semesterperioder eller frånvaro från skolan på grund av en kort sjukdom. Och ett tillfälligt avbrott tolkas av fortsatt från startdatumet som antecknats för statusperioden fram till datumet då studierättens status ändras. Det här är ju sånt som är i KOSKI, att man alltid överför det här, ett status med startdatum, och det tar slut sen när man överför ett nytt status. Och faktiskt det här tillfälligt avbruten används ju också då när eleven är i två olika förskolor.
till exempel i en annan kommun. Men då när man vet att den här eleven kommer tillbaka ändå. Sen faktiskt statusen utskriven, så det är ju en status som avslutar studierätten. Och i princip så är det då så att man inte kan ta en sådan studierätt tillbaka som aktiv och närvarande, utan man kapar alltid en ny studierätt med ett nytt inledningsdatum om en elev kommer tillbaka till samma läroanstalt eller verksamhetsställe. Det vill säga ta inte de där gamla studierätterna tillbaka som närvarande, utan det är en status som avslutar studierätten. Det enda kanske ovanliga fall där man kan sen göra undantaget. Kanske om eleven kommer tillbaka oväntat redan om några 2 veckor. Eller det har varit någon sorts missförstånd om saken. Så då kan man kanske fortsätta med samma studier, fast man skulle redan ha överfört den här statusen utskriven. Men faktiskt nästan alltid så är det så att man måste bara skapa en ny studie med sen helt nytt startdatum och börja på nytt så att säga. Och sen har vi elever med förlängd läroplikt som fortsätter i förskoleundervisningen 2 år. Om en elev med förlängd läroplikt fortsätter i förskoleundervisningen i 2 år, så på samma verksamhetsställe eller läroanstalt, så då ska eleven endast ha en studierätt på 2 år. Att endast då om eleven byter verksamhetsställe eller läroanstalt mitt under förskoleundervisningen, så får eleven olika studierätt som vi gick igenom tidigare. Sen har vi anvisningar för tilläggsuppgifter som antecknas för den förlängda läroplikten studierätt. Det hade vi förra hösten. Och alla anvisningar finns också på KOSKI-wiki. Faktiskt endast om eleven byter plats mitt under förskoleundervisningen. Så då avslutar man den gamla studierätten med statusen utskriven och skapar en ny studierätt i den nya förskoleundervisningsplatsen. Vi går inte desto mer genom tilläggsuppgifter faktiskt, men kom bara ihåg att fortsätta med samma studierätt om det är frågan som sådana elever som går i samma förskoleundervisningsplats i 2 år. Och där har vi just ett exempel som där eleven avslutar förskoleundervisningen efter 2 år. Den här eleven har varit i samma förskoleundervisningsplats 2 år. Och här har man skickat nu den här bekräftelsen redan i förhand. Därför syns det här nuvarande statusen som med mörkare text och med en blå pil som pekar på den. Och sen när det blir den 4 juni, så sen hoppar den där pilen på den där nya statusen som blir i kraft då. Sen i tilläggsuppgifterna, sen om jag skulle öppna det, så skulle det såklart finnas sen alla de här tilläggsuppgifterna som elever med förlängd läroplikt har. Och sen har vi det här 2-åriga försöket med förskoleundervisning. Och alla elever i förskoleundervisningen sparas i KOSKI-tjänsten. Och utöver försöksregistret så sparas uppgifterna om förskoleundervisningen i KOSKI. Sen finns det här egna diarienumret som ska användas för studierätta för de elever som deltar i försöket med förskoleundervisning. Och i övrigt så antecknas alla uppgifter på samma sätt som för andra elever i förskoleundervisningen.
Och igen, samma sak som tidigare, att om eleven befinner sig på samma verksamhetsställe eller läroanstalt inom småbarnspedagogiken i 2 år i förskoleundervisningen, så då ska eleven ha endast en studierätt som varar i 2 år. Och som diarienummer för de elever som studerar i jämförelsegrupperna så används det allmänna diarienumret enligt vars läroplansgrund alla andra elever i förskoleundervisningen studerar. Och faktiskt det där. Det att eleverna deltar i det här försöket med 2-åriga förskoleundervisningen. Så det är ju inte samma sak som att det skulle vara fråga om en elev med förlängd läroplikt. Men elever med förlängd läroplikt kan ju delta i försöket också. Och då ska det såklart ha alla samma tilläggsuppgifter som en så kallad vanlig elev har när det gäller förlängd läroplikt. Här har vi ett exempelbild om en studierätt som börjar sen i augusti 2021 som har överförts nu i förhand, och där har vi det där diarienumret som används i försöket. Och här har vi länkar till UKMs frågor och svar. Och sen utbildningsstyrelsens sida för förskoleundervisningsförsöket. Sen tittar vi på rapporterna, att hur man kan använda dem när man laddar ner dem från Koski-tjänsten och använda dem att kontrollera uppgifterna. Vi går först igenom lite allmänna saker om rapporterna. Hur man kan använda dem, och sen tittar vi helt på en märklig rapport och hur det ser ut. Och hur man använder den. Och faktiskt, nu pratar vi om rapporten över uppgifter om studierätt och studieprestationer i förskoleundervisningen. Det finns ju 2 olika rapporter som man kan ladda ner i Koski-tjänsten. Och den andra är ju det där nyckeltalet för statsandelsfinansieringskalkylen. Och granskningsrapporter för förskoleundervisningens uppgifter kan ju skrivas ut per skola eller verksamhetsställe inom småbarnspedagogik eller sen på utbildningsaktörens eller anordnare av småbarnspedagogiks nivå. Och rapporten kan skrivas ut av alla användare som har rätt att läsa känsliga uppgifter i frågavarande skolan eller enhet för småbarnspedagogik eller kommun eller stad. Och det beror ju helt på att vilka rättigheter man har. Att sen om man har rättigheter, koskrättigheter på kommun- eller stadsnivå, så då kan man ju skriva ut det på kommun- och stadsnivå. Och sen man måste ju ha det där antingen Koski huvudanvändarrättigheter eller sen Koski granskare rättigheter, och då måste den här granskaren också ha rättighet att se de här särskilda personuppgifterna. Och sen också med registrerar rättigheter så kan man också skriva ut rapporter, så 3 olika användarrättigheter. Att de här är de användaren som har det där rätt att se särskilda personuppgifter, och därför kan de ta skriva ut rapporter. Och faktiskt sen med den där nyckeltalsrapporten så med det så kan man sen kontrollera till exempel antalet elever. Och där ser man den där bilden från studieinfo. Och där kan man ju välja till exempel, där syns nu Korsholms kommun, att sen om man bara skulle ha en läroanstalts rättigheter till exempel, så då ska man säga säkert den där läroanstaltens namn där. Nu är det en sån där kommunanvändare som kan välja vilken som helst av de här kommunens läroanstalter eller enheter.
Vilka fel kan man söka i rapporterna? No, det finns för många eller för få aktiva studierätter mellan skolåret. Rapporten ger ju alla aktiva studierätter inom förskoleundervisningen. Den här ifrågavarande skolan eller småbarnspedagogikens verksamhetsstället. Och sen om radantalet inte motsvarar det som enligt läroanstaltens egen bokföring är ett antal aktiva förskoleelever, så då innehåller KOSKI-datalagret studierättar som blivit kvar i statusen närvarande. Det vill säga för många studierättar. Eller sen om det är för få studierättar, så då har alla studierättar inte överförts till KOSKI-datalagret. Och sen kan man också använda rapporter för att hitta studierättar som blivit kvar i statusen närvarande efter alla elever har avslutat förskoleundervisning. Då så filtrerar man uppgifterna så att endast alla studierättar med statusen närvarande inkluderas i rapporten genom att använda kolumnen studierättens senaste status. Och sen också filtrera kolumnen studierättens startdatum från endast sådana studierättar som har börjat före ingångsdatumet för det pågående läsåret. Till exempel den 1 augusti 2019. Och gå igenom de elever som blivit kvar på listan. Sannolikt så har en stor del av dessa studierättar upphört om inte eleven har en förlängd avslutningsdag. Faktiskt här så väljer man sen datumet till exempel den 4 juni 2021 om det är det datumet då eleven har utexaminerats. Och sen dagen efter det här 4 juni så sen kan man skriva ut rapport med det här datumet den 4 juni och sen kontrollera att eleverna överförts rätt. Att de inte till exempel hänger kvar som närvarande fast de är utexaminerade. Och sen faktiskt att om man hittar några konstigheter vid en viss elevs uppgifter i rapporten så den första saken som det lönar sig att göra är att gå till KOSKI-tjänsten och sen kolla hur elevens uppgifter ser ut där. Att till exempel kanske eleven är fortfarande närvarande fast eleven inte skulle borde vara det. Eller till exempel ni har det egna systemet, utexamineringsdatumet, men av någon orsak så har den inte överförts till KOSKI. Och sen har vi de här tilläggsuppgifterna. Att faktiskt rapporten skrivs ju alltid ut för ett visst datum. Och rapporten har det egna kolumner. TTAC för varje tilläggsuppgift om studierätten. Och i kolumnernas perioduppgifter så kontrollerar man om tilläggsuppgiften i fråga gäller den dag då rapporten skrivits ut. Och sen kan man kontrollera med hjälp av dessa kolumner att det finns rätt antal elever med särskilt stöd, förlängd läroplikt och så vidare. Eller sen kan man ju kolla det också separat för varje sådan elev som nu känner till att kolumnerna innehåller ja-värdet på relevanta punkter. Kontrollera dessutom att stödformerna och uppgifterna om plats för. Kontrollera att stödformerna finns faktiskt för de elever som detta gäller. Och uppgifter från kolumnen U och W samlas inte längre in i KOSKI, så det är faktiskt några det där ändringar blivit i rapporten och det kommer att det finns en kolumn som vi kommer också att ta bort, men jag är inte helt säker vilken det var så jag vill inte säga. Och sen kan man också söka oidentifierade elever på den här skolan eller småbarnspedagogikens verksamhetsställe eller sen på utbildningsanordnarens nivå. Och där finns den där egna kolumnen en för oidentifierad elev. Och då kan man söka alla elever som har värdet nej i kolumnen. Och vi tittar på det här snart, att hur man gör det sen. Hur man filtrerar.
Men faktiskt organisationens koski huvudanvändaren kan sen identifiera elever utan personbeteckning. Att om den här eleven har en aktiv studierätt så kan koski huvudanvändaren identifiera eleven. Men sen om ni har oidentifierade elever med personbeteckning på listan så då ska ni kontakta KOSKI-teamet för då har det gått någonting fel där. Troligen namnet och det här personbeteckningen är inte samma som i det här befolkningsdatasystemet. Och så har vi förskoleundervisning som genomförs som köpt tjänst. Och där kontrollerar man att uppgifter om studierätten är korrekta. Och det här är möjligt bara då rapporten skrivs ut på utbildningsanordnars eller småbarnspedagogikens anordnarsnivån. Där har vi kolumnen AD där det står köpt tjänst eller servicedel. Där kan man sen filtrera kolumnen genom att köra alla studierätter som betecknats som köpt tjänst. Och kontrollera att antalet dessa studierätter är korrekt och att det har rätt anstalt. Och sen kan man kontrollera även de andra uppgifterna, att de stämmer. Till exempel de uppgifter som behandlats i denna presentation. Vi skulle kunna titta på den här rapporten nu. Jag måste bara byta. Sådär, nu skulle den borde synas. Ja, syns bra. Bra, tack. Och det där brukar jag så här, att efter jag har laddat det här rapporten så trycker jag härifrån. Och sen det där, fast därifrån, så att man ser sen det här, vad det står i de här olika kolumnerna bättre. Och faktiskt, det här svenskspråkiga rapporter är på kommande. Förhoppningsvis nu på sommaren, senast på hösten, skulle ni borde få dem sen i användning. Och det här, vi har ju vissa förbättringar också. Så som jag sa om den där ena kolumnen och sen det var väl några andra kolumner som vi skulle också lägga till. Men vi ser sen senare att hur det är. Och faktiskt här har man nu tagit ut en rapport som visar alla kommunens förskoleelever. Det är en ganska lång lista. Och här syns nu alla de här olika kolumnerna. Där har vi tilläggsuppgifter och sen andra identifieringsuppgifter. Och sen faktiskt den här rapporten har man skrivit ut på det här elevernas utexamineringsdatum. Eller alltså skrivit ut den här rapporten för datumet den 5 juni. För att de här eleverna som har utexaminerats, så de har utexaminerats den 5 juni. Och faktiskt där ser man studierättens OID. Och det där. Här har man sen det där studierättens OID eller det här beteckning i källsystemet. Och sen det där. Studentnumret är här. Och här ser ni om eleven är identifierad eller inte. Där ser man direkt att där har vi en som är oidentifierad. Och där har vi också hemkommun. Vi går till det sen snart. Alla tilläggsuppgifter. Och sen till sist det här. Om det är fråga om köpt tjänst eller servicedel i kolumnen AD. Och sen har vi till exempel det här kolumnen J. Och det är studierättens status. På dagen då rapporten har skrivits ut. Och sen till exempel av de här
eleverna som utexamineras den 5 juni. Så om jag skulle ha tagit ut rapport för den 4 juni istället, så då skulle det ännu ha stått närvarande för de här eleverna här som det nu står utexaminerad. Och sen har vi också det där. Där har vi bekräftelse, kolumnen M. Och faktiskt prestationen bekräftas ju endast om eleven utexaminerats. Och faktiskt det här kanske nyaste uppgiften på rapporten är hemkommunen. Och det är faktiskt bra att komma ihåg att det här kommer, uppgiften om hemkommunen kommer rakt från studentnummerregistret. Och det här registret har inte uppgifter om elevens hemkommuns historia, utan det syns endast den hemkommun som eleven har haft på dagen då rapporten skrivits ut. Och det betyder alltså att det inte finns något sätt med den här rapporten att veta vad elevens hemkommun var, till exempel om vi har tagit ut den här rapporten nu den 5 juni, så var det den 4 juni till exempel, eller den 31 december 2020. Utan vi ser endast det dåvarande hemkommunen. Så det kan ju vara helt annan än vad ni vet att hemkommunen på riktigt var det datum då ni, för vilken ni skrev ut den här rapporten. Och faktiskt vi håller på att utreda att om vi skulle kunna ändra det här så att rapporten skulle visa hemkommunens historia, men det här skulle väl kräva ändringar i lagen också. Men det är säkert inte helt snart på kommande. Och det där. Sen såklart att om ni undrar att ni har någon elev som det står att hemkommunen fattas eller ingen hemkommun, så det kan hända att eleven har spärrmarkering. Eller sen om det är fråga om en elev som inte har personbeteckning, så de har inte heller uppgiften om hemkommunen. Och sen kan ni visa att hur man filtrerar de här olika kolumnerna, och det här hjälper mycket. När man, och säkert många av er kan redan filtrera, men det där vi visar nu det här ändå. Jag brukar göra så här, så sen får man alla kolumnerna så här. Att jag kan filtrera olika kolumnerna eller flera kolumner på samma tid. Till exempel, jag ska kunna visa här, studierättens inledningsdatum. Vi skulle kunna göra så att vi tar de som har börjat redan 2019. För det är ganska, det ser lite konstigt ut kanske om ni vet att ni inte har några elever som skulle borde vara i förskoleundervisning i 2 år. Och här fick vi nu fram 2 elever. Som den andra är utexaminerad också, och vi ser att den här eleven som blivit utexaminerad så har förlängd läroplikt. Så det är säkert okej, kanske. Och sen har vi det här. En elev som fortfarande är närvarande fast eleven har börjat redan i augusti 2019 och har inte förlängd läroplikt. Så då skulle jag göra så att jag skulle ta elevens det där studentnummer härifrån och kopiera den, och sen Fati Koskis använda gränssnitt och kolla att hurdana de där uppgifterna nu är i Koski. Att troligen så skulle den här eleven inte borde vara närvarande mer. Men det faktiskt beror helt på, kanske nu inte i det här fallet, men det där. Det beror ju helt på situationen att om någon uppgift är korrekt eller fel. Det som man kan göra är att kolla saken från Koski och sen också jämföra det till uppgifterna i det egna systemet. Sen ska vi kunna titta på den här kolumnen i studierättens senaste status.
och vi kan filtrera dem också här så att vi får fram de som är närvarande där. Och det är ganska många som är närvarande. Det här kanske är ett lite dåligt exempel. För säkert skulle flesta elever i förskoleundervisning vara utexaminerade. Men där har vi nu ganska många som är nu närvarande. Och faktiskt att om ni vet att det där. Man måste bara sen gå igenom egentligen enskilt. Man kan ju alltså filtrera såklart med olika kolumner. Ännu mer till exempel från studierättens startdatum. Det där. Det här kanske är ett dåligt exempel. Men man kan ännu filtrera mera. Man kan sätta många olika filter på samma gång. Och på så sätt får det här antalet minskat. Men det är faktiskt sen jämför man de här uppgifterna i KOSKI till de som ni har i det egna systemet. Att sen om man skulle ha så här många elever som inte närvarande så jag skulle kanske kolla, ta några tre stycken elever och kolla hur det ser ut i KOSKI. Och sen om alla skulle vara närvarande så som de är enligt det här. Så då skulle kanske man göra sen överföring på nytt från det egna systemet att någonting har säkert gått fel. Faktiskt kom ihåg att sen när ni gör det där korrigerande överföringar så uppgifterna, om ni gör manuell överföring, det vill säga ni överför dem direkt och väntar inte på det där nattens automatiska överföring så då syns de där uppgifterna, korrigerade överförda uppgifterna i KOSKI genast. Så ni kan direkt få kolla att lyckades överföringen och överfördes uppgifterna rätt eller har det kommit något fel där. Det är också bra att komma ihåg att fast man har en lyckad överföring så det betyder ju inte att uppgifterna har överförts korrekt. Tyvärr så betyder det inte. Så därför är det bra att kolla och sen också lära sig att använda de här rapporterna så att det är ju, ni har mycket, mycket arbete säkert där redan. Så förhoppningsvis så skulle det här lätta ert arbete när ni använder de här rapporterna och bli vana med att använda dem. Så kan ni lättare kontrollera hur det är med överföringarna, att överföra dem allting så som de ska. Och sen kan vi också titta på kolumnen O. Den här, det är, eller egentligen det var inte O. Det var oidentifierade elever. Jag ska titta var den är. Där har vi om eleven är identifierad eller inte. Och igen så kan vi filtrera de som inte är. Så där. Oho, vi har en stycken. Där. Och faktiskt det där. Jag skulle göra så att jag skulle ta studentnumret härifrån och sen bara kolla i KOSKI hur det ser ut. Och sen om ni har KOSKI huvudanvändarrättigheter så ni slipper sen till studentnummerregistret. Och sen om det här studierätten är aktiv ännu i er läroanstalt så som den här eleven är. Så då ser KOSKI huvudanvändaren slipper dit till studentnummerregistret och kan sen göra ändringar. Om ni till exempel märker något fel i de där uppgifterna där. Det kan till exempel vara fel födelsedatum eller något annat som är fel där. Eller sen kanske ni har elevens personbeteckning nu och tidigare inte haft det. Så ni kan få lägga det eller mata den in dit. Sen kan man tömma det där filtret därifrån. Faktiskt vi går igenom de här tilläggsuppgifterna sen kanske på hösten när vi har skulle borde ha ett annat webbinarium om det där förskoleundervisningen och sen också vi har det där inspelningen från förra höstens webbinarium. Och sen har vi ännu det här köpt tjänst eller service-sedel här till sist.
Och här har vi nu, vi har en som har, eller nej, flera elever som har köpt tjänst. Och här kan man ju sen kolla det där antalet elever med den här tilläggsuppgiften rätt. Och här fick ni ju en kort handledning med att hur man använder rapporten. Faktiskt sen har vi ju den där nyckelantalsrapporten och den är mycket, den har lite mindre kolum där. Men den kan man också göra kolla och lära sig att använda. Sen har vi det där. Byråmaterial som relaterar till Koski-tjänsten. Använda anvisningar för utbildningsanordnare. De är ju bara på finska. Och sen har vi också för granskning av uppgifter om studierättar och prestationer i förskoleundervisningen. Och sen har vi Koski-kliniker för den allmänbildande utbildningen varannan vecka fredagar 9:30. Och där har vi också de där gamla kliniksammanställningarna där man kan sen söka det där. Om man har någon viss fråga. Mer att trycka på kontroll och sen F. På det sättet så kan man söka sen med vissa ord. Till exempel om ni skulle vilja veta om det där hemkommunsersättningarna så kan ni trycka på kontroll F och sen söka kotikun. Och då hittar ni ganska många det där svar gällande hemkommunsersättningarna. Och sen har vi såklart Koskis serviceadress koski@opintopolku.fi. Och sen om det gäller sådana innehållsliga frågor så vi har utbildningsstyrelsen specialsakkunniga inom förskoleundervisningen. De har sin egen serviceadress och sen har vi såklart kundtjänst hos leverantören av studieadministrationssystem eller system för småbarnspedagogik. Och det lönar sig också att använda det här. För de vet bäst att hur det är man ska anteckna uppgifterna i det egna överförandesystemet för att det ska överföras rätt i Koski. Det var faktiskt allt för idag. Tack så mycket att ni var med. Och ha en mycket bra fortsättning på våren. Hej då!